Sí, Ancan. ¿Y la caca? ¿Bamse, no? ¿Va a ti bamse? No, ¿va a ti bamse por ahí, no? ¿No? Marín. Can you also? Men vi var i nappen då? Då? Nappen? Då? Varför i nappen? Då? Har fast i nappen? Ja, fast har ju nappen. Pappa? Nej, pappa är inte här. Mm. Pappa? Pappa är inte här. Ja. Ta-da! Ta-da! Vad säger änkan? Pappa? Pappa? Vad säger apan då? Ah! Apan, vad säger apan? Pa? Vad säger apan då? Ah! Ja!